Jag heter Tore Jungestam. Jag ska idag tala över predikotexten för andra söndagen efter trettondagen. Den är från Johannes kapitel 4, vers 5-26. Det handlar om Jesus som möter den samariska kvinnan vid Sykars brunn. Texten är lång och jag kommer inte att läsa den nu inledningsvis, utan jag kommer att gå igenom den i min predikan. Den här är en unik berättelse för Johannes evangeliet. Det är en lång berättelse, också känd. En vanlig tolkning är att Jesus här träffar en omoralisk samarisk kvinna. Han avslöjar hennes syndfulla liv, varefter hon försöker avleda uppmärksamheten med lite religiöst prat. Här nu i predikan kommer jag att lyfta fram en del fakta och detaljer som kanske kan bidra till en delvis förändrad tolkning av vem den här kvinnan är och vad det egentligen är som pågår i berättelsen. Innan dagens egentliga predikotext läser vi så här i början av kapitel 4. När Jesus fick veta att farisén hade hört att han fick fler lärjungar och döpte fler än Johannes, lämnade han Judén och vände tillbaka mot Galileen. Sen står det, han måste då ta vägen genom Samarien. Jesus gjorde inte alltid det, men just den här gången säger Johannes att det var nödvändigt. Sen börjar dagens text. Och han kom till en samarisk stad som heter Sykar, nära den mark som Jakob gav till sin son Josef. Där fanns Jakobs brunn. Det här är en väldigt exakt geografisk angivelse, för vi vet faktiskt var Jakobs brunn finns än idag. Den finns kvar. Idag hittar man den inuti ett ortodoxt kloster. Där kan man få ta sig en bägare friskt vatten från brunnen om man besöker klostret. Vi vet alltså exakt var Jesus satte sig. Men var ligger då denna plats? Judén fanns ju kring Jerusalem i söder. Galileen låg i norr, runt om Galileiska sjön. Det var däremellan som Samarien fanns. Staden Sykar låg på en mycket speciell och viktig plats. Den låg nämligen mellan tvillingbergen Ebal och Gerizim, i det ursprungliga Israels hjärtland, längs den bergsrygg som sträcker sig från norr till söder. Och från Jerusalem norrut är det ungefär 80 kilometer. De här två bergen som är riktigt intill varandra är inte vilka berg som helst. Där är det absoluta hjärtlandet av det gamla enade Israel. På Abrahams tid hette staden som fanns mellan bergen Shekem, eller Shem, eller Sikem som det stavades för på svenska. Det är den allra första plats Abraham besöker när han kommer in i Kanaan. Alltså efter att han har fått besked av Gud, du ska lämna din släkt, din familj, ditt folk och gå till ett land jag ska visa dig. Sen då när han första gången kommer in i Kanaan, så är det precis hit han går. Här finns också Mores terebint, som nämns många gånger där i första Mosebok. Vi läser i första Mosebok 12, 5-7. När de kom till Kanans land fortsatte Abraham in i landet ända till Shekems område, till Mores terebint. Och Herren uppenbarade sig för Abraham och sade, åt dina efterkommande ska ge detta land. Då byggde han ett altare åt Herren som hade uppenbarat sig för honom. Också Jakob, hans sonson, när han återvänder efter åren i Haran där han tjänat Laban, så stannar också han just vid tvillingbergen Ebal och Gerizim och staden Shekem. Och också han bygger ett altare på platsen som han kallar El Elohei Israel, Gud Israels Gud. I Josua får vi läsa om hur Josua i enlighet med Moses specifika föreskrifter byggde ett altare på berget Ebal som ligger längre norrut av de två. Det står så här i Josua 8, vers 30 framåt.
Vid den tiden byggde Josua ett altare åt Herren, Israels Gud, på berget Ebal. På det offrade brännoffer åt Herren och slaktade gemenskapsoffer. Där på stenarna lät Josua göra en avskrift av den lag som Mose hade skrivit inför Israels barn. Hela Israel med dess äldste och förmän och domare stod på båda sidor om arken, med de levitiska prästerna som bar Herrens förbundsark framför sig. Den ena hälften av folket, både främlingar och infödda, stod vänd mot berget Gerizim och den andra hälften mot berget Ebal, i enlighet med vad Herrens tjänare Mose tidigare hade befallt för att välsigna Israels folk. Just här, vid samma stad, Shekem, mellan bergen, håller Josua också sitt sista stora tal till folket, där han frågar dem: vem vill ni tjäna, Bibelns Gud eller andra gudar? Jag och mitt hus vill tjäna Herren. Sedan rapporteras i samma kapitel att Josefs ben, som Israels barn hade fört upp ur Egypten, begravde det just i Shekem, alltså riktigt nära Jakobs brunn. Platsen där Jesus sätter sig är således ett epicenter för Israels tidiga historia med Abraham, Jakob, Josef och Josua. På Jesu tid var den här platsen också centrum för samaritanerna. Det finns tre närbesläktade och ibland förvirrande och förvirrade begrepp i den här berättelsen: samarien, samarier och samaritan. Samarien är det geografiska området. En samarier var en person som bor i Samarien, av vilket folk han eller hon var och må. Samaritaner var något mycket mer specifikt. Samaritaner var israeler, Israels barn, Jakobs ättlingar. Det var ättlingar till de 10 nordliga stammarna. En del av dessa föddes bort under den assyriska tiden. Assyren förstörde ju Nordriket. Men alla föddes inte bort. Begreppet samaritan kommer inte heller från området Samarien, utan från hebreiskans shomer, som betyder bevara, beskydda eller hålla. Hålla Guds bud är shomer, liksom att Gud är Israels beskyddare, Shomer Israel. Samaritanerna ansåg att det var Mose lags rätta beskyddare och bevarare. Det erkände dock endast Moseböckerna, Mose undervisning, hans lag. Det hade sin egen något modifierade version av den. Den finns idag att läsa även på engelska, den samaritanska pentateuken. De trodde på en Gud, Bibelns Gud, och de ansåg att just det var det sanna Israels barn. Ättlingar till Jakob, efterföljare av Mose. De förkastade senare profeter och skrifter, bland annat för att där sägs att Gud utvalde Jerusalem som sin stad, som platsen för templet. Samaritanerna hade istället sitt tempel just vid berget Gerizim. Det var där man skulle offra, det var där den sanna gudstillbedjan skulle ske. Inte Jerusalem. Vid tiden för Jesu liv var deras tempel förstört. Det hade förstört cirka 100 före Kristus under den hasmoneanska tiden. Då hade fiendskapen mellan de judeiska judarna som samlades kring templet i Jerusalem och de israelitiska samaritanerna nått bristningsgränsen, och det var alltså judeiska judar som förstörde det israeliska templet vid Gerizim. Men samaritanerna fortsatte att offra och tillbe vid berget. Efter förstörelsen av templet på Gerizim fortsatte den ömsesidiga fiendskapen och misstron att vara stor. Vad gäller antalet menar man att under Jesu tid var samaritanerna en nära nog lika stor grupp som de judeiska judarna. Både samaritaner och judeiska judar ärade således lagen, de 5 Moseböckerna, och man menade att man ska efterfölja den. Frågan var endast hur, inte om. Det är dags att återvända till berättelsen. Jesus satte sig ner vid Jakobs brunn.
Just vid denna vibrerande plats sätter sig alltså Jesus nu ner, epicentrum för samaritanerna, deras tro och Guds tillbedjan. Johannes skriver, det var omkring sjätte timmen. Då kom en samarisk kvinna för att hämta vatten. Jesus sa det till henne, ge mig lite att dricka. Jesus sätter sig alltså trött vid Jakobs brunn. Det är mitt på dagen, klockan 12. Det är däremot inte den hetaste tiden på dagen. Den infaller kring nionde timmen, klockan 3. Vi vet inte heller med säkerhet om det här sker under den heta årstiden eller om det är under den behagliga våren eller hösten. En samarisk kvinna, en kvinna från Samarien, kommer för att hämta vatten och Jesus tilltalar henne. Ge mig lite att dricka. Sedan står det i grekiskan. Den samaritiska kvinnan sa det till honom. Tyvärr noterar man ingen skillnad mellan samarisk och samaritisk i många översättningar. Om det inte var klart tidigare, redan på basis av den exakta geografiska angivelsen, får vi nu det bekräftat att det inte bara var en kvinna från området Samarien, utan det var specifikt en samaritisk kvinna. Alltså en ättling till Jakob kommer nu till Jakobs brunn. En kvinna som hörde till en grupp som tog Mose lag på största allvar, som ansåg att den rätta platsen för tillbedjan var just här vid berget Gerizim. Hon hörde till en grupp som hyste djup ömsesidig fiendskap till de judeiska judarna, just en sån som mannen som sitter vid brunnen och ber henne om något att dricka. Den samaritiska kvinnan sa det till honom. Hur kan du som är jude be mig, en samaritisk kvinna, om något att dricka? Johannes upplyser om läsaren inte annars skulle förstå. Judarna umgås nämligen inte med samaritanerna. I Johannes evangelium används judaioi för jude. Alltså på grekiska. Förutom en gång i Markus är detta unikt för Johannes evangelium där det förekommer 30 gånger. I Johannes evangeliet finns det många tillfällen där Jesus mycket kraftigt kritiserar specifikt judaioi. Ibland hade till och med påstått att evangeliet är antisemitiskt. Ett påstående som ju är absurt. Jesus och alla lärjungar var ju judar. Men man kan förstå judaioi som den grupp av judar som hade Jerusalem som sitt centrum. De accepterade inte bara de fem Moseböckerna utan även profeterna och de andra bibliska skrifterna. De menade att Jerusalem var den utvalda platsen för templet. Det var den grupp Jesus också identifierade sig med, samtidigt som han kraftigt kritiserade avarter som förekom i den egna gruppen, judaioi. Jesus, han som sitter vid brunnen, är för den samaritiska kvinnan en av dessa. En judaioi, ett syskon, men ett syskon som det råder en akut konflikt med, från en grupp hon lärt sig att förakta. Hur kan du som är judaioi be mig, en samaritisk kvinna, om något att dricka? Jesus svarade henne, om du kände till Guds gåva och vem det är som ber dig, ge mig lite att dricka, då skulle du ha bett honom och han hade gett dig levande vatten. Hon sade, Herre, du har ingen kruka och brunnen är djup, så varifrån får du det levande vattnet? Är du större än vår far, Jakob? Han gav oss brunnen och drack ur den själv, likaså hans söner och hans boskap. Jesus svarade henne, den som dricker av det här vattnet blir törstig igen, men den som dricker av det vatten jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten jag ger blir en källa i honom med vatten som flödar fram till evigt liv. Kvinnan sade till honom, Herre, ge mig det vattnet så att jag slipper bli törstig och gå hit och hämta vatten. Kvinnan blir berörd av denna judaioi, denne fiende som nu sitter och talar så förunderligt med henne.
Hon utbrister: ge mig av det vattnet. Jesus hade kommit till de förlorade fåren av Israels hus. Ni minns kanske den syrofenisiska kvinnan som Jesus inte ville svara trots att hon enträget bad om hjälp. Den här kvinnan är ett förlorat får av Israels hus. En av dem som Jesus ville och hade som uppgift att uppsöka och föra hem. Antagligen är hon orsaken till att just den här gången var det nödvändigt för Jesus att ta vägen via Samarien. Han måste ta vägen via Samarien. Vad säger Jesus då till kvinnan? Han sade: gå och hämta din man och kom hit. Kvinnan svarade: jag har ingen man. Jesus sade: det stämmer som du säger att du inte har någon man. Fem män har du haft, och den du har nu är inte din man. Det du säger är sant. Det är ju på grund av detta man har tänkt att det är en omoralisk kvinna. Vore det här en diskussion vi hör idag så vore det högst troligt så. Men nu är den situationen i ett konservativt, religiöst samhälle vid samaritanernas absoluta religiösa centrum för 2000 år sedan. För det första, en kvinna kunde inte välja att skilja sig. Det var mannens val. Fem män hade hon haft. Hon hade alltså varit gift fem gånger. Vad hade hänt? Kanske mannen hade dött. Kanske mannen hade skilt sig från henne. Kanske hon inte kunde få barn. Det fanns grupper i samhället, också bland judajoj, som menade att en man kunde skilja sig nästan för vilken struntsak som helst. Nu bodde hon med en man som inte var hennes man. Kanske var det en släkting, för att hon inte skulle vara helt utlämnad som ensam kvinna i det dåtida samhället. Vilken orsaken än var det ett liv präglat av sorg, smärta, besvikelse och skam. Ja, vilken än orsaken var, visste Jesus allt vad hon gått igenom, all hennes nöd, all hennes smärta, allt som hade drabbat just henne, självförvållat eller orsakat av olycka eller andra människors medvetna svek. Vad det än var, visste Jesus det, och han talade om det för henne. Kvinnan sade: herre, jag förstår att du är en profet. Enligt grekiskan: jag inser att en profet är du. Jag inser att en profet är du. Tack vare det profetiska ordet har Jesus trängt igenom den barriär den inlärda fiendskapen utgjorde. Hon inser att denne judajoj, denne främling som borde vara hennes fiende, är en profet. Sen säger hon: våra fäder har tillbett på det här berget, men ni säger att platsen där man ska tillbe finns i Jerusalem. Det här brukar man ofta tolka som att det var lite religiöst prat för att avleda uppmärksamheten från hennes synd som Jesus just avslöjat. Men nej, tvärtom. Som den samaritanska kvinna hon är, som tydligen tar sin tro på allvar, frågar hon inte något trivialt. Inte om man måste knäppa händerna då man ber. Inte om man får stå upp eller måste stå upp när man lovsjunger. Nej, hon går rakt på kärnan. Den mest centrala och brinnande tvistefrågan i den bittra konflikten mellan samaritaner och judajoj. Hon har fått förtroende för denne främling. Hon inser att hon talar till en profet och frågar den mest centrala frågan hon som samaritisk Israel kan fråga av en profet. Ska man tillbe här vid berget Gerizim eller ska man göra det i Jerusalem? Och hon får ett svar som nog överraskar av profeten. Jesus, denne judajoj, säger inte bara att den rätta platsen är Jerusalem, punkt. Jesus svarade: tro mig kvinna, det kommer en tid när det varken är på det här berget eller i Jerusalem som ni ska tillbe fadern. Ni tillber vad ni inte känner.
Vi tillber vad vi känner, eftersom frälsningen kommer från judarna. Men det kommer en tid, och den är redan här, när sanna tillbedjare ska tillbe fadern i ande och sanning. Sådana tillbedjare vill fadern ha. Gud är ande, och det som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Jesus hymlar inte med sanningen. Samaritanerna hade inte rätt som förkastade profeterna och de andra skrifterna. De gjorde fel när de vägrade godkänna att Gud hade utvalt Jerusalem. Men det är inte bara det som Jesus konstaterar. Nej, han profeterar: det kommer en tid när det varken är på det här berget eller i Jerusalem som ni ska tillbe fadern. Ja, det kommer en tid, och den är redan här, när sanna tillbedjare ska tillbe fadern i ande och sanning. Hur ska man förstå detta? Det är inte så alldeles lätt att greppa. Vi har på berget Gerizim, i Jerusalem och i ande och sanning. Jesus och kvinnan konverserade högst antagligen på hebreiska. I hebreiskan är alla dessa på och i be. Men be kan också betyda det som är instrumentet eller mediet för någonting. Om jag skriver med hjälp av en penna, ett gammaldags brev, då skriver jag be-pennan. Om jag pratar in det här och får ut det via YouTube, så talar jag här nu be-YouTube eller be-internet. På hebreiska är det alltså be-Gerizim, be-Jerusalem, be-ande och sanning. Kanske man kan förstå det bättre om man inser det. Budskapet är: det är inte via eller tack vare berget Gerizim, inte ens via eller genom berget Jerusalem, Sion, utan via, genom att vi tillber i ande och sanning. Där, på det berget i citationstecken, kan vi alla samlas för att tillbe fadern, och mediet, instrumentet, är ande och sanning. Inte ett fysiskt berg, en fysisk plats. Sådana tillbedjare vill fadern ha. Gud är ande, och det som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Måste tillbe be ande och sanning. Hur reagerar den samaritiska kvinnan på detta? Kvinnan sa det till honom: jag vet att Messias ska komma, han som kallas Kristus. När han kommer ska han berätta allt för oss. Tala om allt för oss. Ordet är anangelo, som också betyder avslöja, undervisa. Det var ju också det som Jesus gjort för kvinnan. Han hade avslöjat allt. Han visste allt hon gått igenom. Men hur visste hon att Messias ska komma? Jo, för att hon kände väl till vad som sägs i Mose lag om detta. Hon kände tydligen inte bara till det, utan hon litade på det. Jag vet att Messias ska komma. I 5 Mosebok 18:18 står det: jag ska låta en profet lik dig uppstå åt dem bland deras bröder. Jag ska lägga mina ord i hans mun, och han ska tala till dem allt som jag befaller honom. Hon citerar alltså direkt, utan att tveka, från Mose lag som hon kände till och respekterade. Hon citerar det tydligaste stället i hela lagen som utlovar en profet som Mose. Jag är större än Mose. Hon visste att Messias skulle komma, och han skulle tala om allt för dem. Jag ska lägga mina ord i hans mun, och han ska tala till dem allt som jag befaller honom. Jesus sa det då till henne: det är jag, den som talar med dig. Jesus bekräftar alltså att just han som hon talar med är Messias, den som den samaritanska kvinnan och det samaritanska folket väntade på. Här är predikotexten slut. Men berättelsen slutar inte här. Kvinnan lämnar sin vattenkruka, går in i staden och säger: kom så får ni se en man som har sagt mig allt vad jag har gjort, talat om allt. Han kanske är Messias.
Stadens invånare lyssnar till kvinnan och går ut till Jesus. Man ber Jesus stanna hos dem, vilket han också gör i 2 dagar, och många samaritaner kommer till tro. De sade till kvinnan, nu tror vi inte bara på grund av vad du har sagt. Vi har själva hört och vi vet att han verkligen är världens frälsare. Inte bara på grund av vad du har sagt. Det var tydligen en kvinna man visste att man kunde lita på. Denna samaritanska kvinna som hade fått gå igenom så mycket sorg, skam och förtvivlan. Just hon fick bli ett redskap till välsignelse och frälsning. Först tog hon själv emot. Sen satte hon ner sin kruka och berättade för andra om Jesus, världens frälsare, Messias, han som skulle komma. Den samaritanska kvinnan fick bli till välsignelse och räddning för många andra, precis som Josef, vars ben fanns bevarade in till Jakobs brunn, där hon lämnade krukan. Jesus måste ta vägen genom Samarien. Människosonen har kommit för att söka upp och frälsa det som var förlorat. Amen. Halleluja. Vi prisar dig, Herre. Amen.